Hej, Aron här. Och idag handlar min video om ett verktyg som de flesta företag använder helt fel. Och om de använder rätt skulle kunna tjäna dem otroligt mycket extra pengar. Vilket är det här verktyget då? Jo, verktyget är så simpelt som att skicka ett nyhetsbrev. Att skicka ett nyhetsbrev där du påminner dina kunder om hur jäkla bra du är och varför de ska köpa från dig. Så här. De flesta företag skickar ett nyhetsbrev som är väldigt formellt. Otroligt mycket så här grafik i det. Och framförallt så känns det väldigt opersonligt. Man får verkligen känslan att det här mejlet går ut till 10 000 andra personer och alla klickar på delete ungefär lika snabbt. Tänk istället om du varje vecka fick ett nyhetsbrev från ett företag som var väldigt personligt. Det ser ut mer som ett vanligt e-post. Och de ger dig bra tips och råd på hur du kan ta ditt företag till nästa nivå med hjälp av tjänster som de erbjuder. Vore inte det otroligt mycket bättre än att få det här tråkiga mejlet som ofta till och med är undertecknat av företaget? Man undertecknar inte ens av en person på företaget. Låt oss ta ett exempel på det här. Tänk dig att du, vad ska vi ta för exempel? Du är kiropraktor till exempel. Och så har du ett nyhetsbrev som du skickar ut varje vecka. Och i det här nyhetsbrevet så skriver du väldigt personligt. Du skriver i talspråk så att det blir lätt att läsa. Och du skickar med antingen små videos eller små tips varje vecka. Men så här kan du göra för att stärka dina ryggmuskulatur bättre. Så här kan du göra för att undvika musarm. Så här kan du göra för det, så här kan du göra för det. Så här undvika ryggskott, bla bla bla. Så varje vecka så ger den här personen lite gratis värde. När jag ska gå till kiropraktor nästa gång då, vem tror jag väljer som min kiropraktor? Jo, det är klart jag väljer han som har skickat mig alla dessa bra mejl med massa bra info helt gratis. Och gjort det på ett personligt sätt. Skriver under med sitt namn och inte något så här corporate företagsnamn. Vi gör det personligt. Och det här är något som stora företag också kan göra. Skicka personliga nyhetsbrev. Personliga nyhetsbrev med tips och råd som verkligen underlättar för sina kunder. För de flesta företag som skickar nyhetsbrev, vad står i dem? Jo, nu har vi börjat samarbeta med den här nya kunden och allt är så bra. De står liksom slår sig för bröstet. Slå dig inte för bröstet i ditt nyhetsbrev. Ge gratis värde istället. Hjälp dina kunder. Och det var den här videon om ett verktyg som de flesta företag använder helt fel och om det används rätt kan skapa otroliga intäkter. Gillar den här videon? Klicka då på gilla-knappen här nere eller uppe. Samt skriv upp dig på mitt nyhetsbrev för att få mer gratis tips och råd om hur du kan ta ditt företag till nästa nivå.